Tjena, tjena! Micke här igen. En ny analys av V75. Det här lördagen är vi på Bollnäs och vi går väl direkt in på V75-1. Ja, här har vi en tydlig favorit i 8 back order och det tycker jag är helt rätt. Det är första Adielsson krossade motståndet på Eskilstuna efter en smörresa visserligen, men det var ändå en väldigt fin seger. Och loppet före så var det enkelt spets och slut. Det här tycker jag är en riktig klasshäst. Och det är faktiskt ett tänkbart spikförslag skulle jag säga. Distansen är väl ett litet frågetecken, men det är alltid ett väldigt litet frågetecken. Nurmos brukar ha vältränat. Så om vi inte spikar. Då ska vi se vilka som är de värsta motbuden. Ja, 14 jetset naturligtvis är ju en av de första som utmanar här. Det är också en kanonhäst. Tyckte den sprang lite märkligt i upploppet på Kalmar. Såg ut som hon sneddade hela vägen. Då blev jag tappat en bit del på det. Och frågan är om det inte var segern som rök då. Har alltid en bra avslutning. Och har faktiskt vunnit hälften av starterna på distansen. Det är ganska bra det. Garderar man så är jetset given. Och det är första motbudet, definitivt. Det finns någon mer. Vi ska säga någonting om 15 kvantarna mera. Jag såg fram emot starten i år. Nu blev det inte så. Blev struken på grund av sårskada. Men den här hästen är bra och jag vet ju att Berglöf håller henne väldigt högt dessutom. Det är en klar fördel nu att det är bara ston naturligtvis. Läget är ju lite tråkigt, men hästen är bra alltså. Det är den verkligen. Till 7% tycker jag att det är rätt. Ja, det är bra det. Den kan mycket väl vinna om backorder gör bort sig. Den är inte bättre än backorder i grunden, men den är tillräckligt bra för att slå jetset däremot. Det är den absolut. Och det ska egentligen stå mellan de här tre med fördel för backorder. Om vi ska ha någon skräll som är mindre än de, ska vi se, mindre än de 7% som kvantarna mer står i. Ja, då ska vi kika på start. Där har jag något intressant. Jag tycker nog att 3 Bowling Karma kan vara värd en varning faktiskt. Var med i uttagning till Storchampionatet senast. Jag blev hängande så fick backa ner. Körde till slut, men det var ju alldeles för långt fram. Det är lite enklare emot nu tycker jag. Med undantag för favoriten. Så är inte motståndet det värsta ändå. Och det är en ny kusk, Jakobsson. Det kan göra lite. Och prestationen näst senast med ett drygt avancemang i tredje. Men han visar ändå väldigt bra skalle. Ifrån ett bökigt läge också, naturligtvis ett billigare gäng. Men jag tyckte att inställningen var det verkligen inget fel på. Det tycker jag är en rolig skräll till 1%. 4 MA Running ska vi också nämna. Den avslutade bra på Eskilstuna efter en invändig löpning och sen lucka. Den tycker jag också räknas. Det är väl de på start. Faktiskt. Ja, det är de på start som skulle kunna göra någonting. På mellanvåten så är det bara backorder. Jag ser inget som ska fälla. Av de som ska fälla den. Och de andra har vi pratat om. Ungefär så. Tror jag. Spik på backorder är utgångsbudet. Ska ni gardera så är det framförallt 14 jetset och 15 kvantanamera som är emot. Så löste vi första. Andra avdelningen.
Nu ska vi se, nu är det volt. Volt och 2140 och klass 2. Ja, här har vi också en ganska tydlig favorit. Och det är 12 Palermo Broline. Och jag förstår ju varför den är favorit naturligtvis. Gjorde ett kanonlopp på Årjäng. Fick inte vinna då. Gjorde hela loppet i dödens. Och står ju perfekt inne här på pengar. Det är väldigt bra proposition för den här hästen. Jag tycker det här är en tänkbar spik trots läget. Alltså det, spår 12 är alltid bökigt. Det kan strula. Och det är låg klass. Det är låg klass på loppet. Så att ja, det är en tänkbar spik i alla fall. Men jag är inte så sugen på att göra det. Därför att det finns några vettiga motbud här. Och jag tycker faktiskt att vi ska titta i första hand på 11 Lea Chip. Alltså nu är det en ny kusk. Det var Kihlström förra gången. Det är Micke J. Jag tycker Micke J är en ganska bra kusk. Så att det borde inte spela så stor roll. Det som förvånar mig är att Lea Chip bara är 2% gentemot Palermo Brolines 45. När Lea Chip var 3 bakom Palermo på Årjäng. Alltså det ska inte skilja 43% i sträcken. För så överlägsen var inte Palermo Brolines. Definitivt inte. Så Lea Chip, den räknas definitivt. Och märkligt lite sträckan. Verkligen. Vi ska ta och plocka fram 4 också. Survival Kit. Den här är inte heller så tokig. Den här var ju lite skrikast på V75 i Östersund. Den blev 2 då. Knappt slagen av Kärsjöcheken. Efter en fin resa. Loppet på Oviken var ju omöjligt. Alltså det går inte. Man kan inte köra så i tredje spår och tro att det ska duga. Med en perfekt smygresa, alltså liknande den på Östersund, så räknas Survival Kit faktiskt här. Det tycker jag. 5 Digital Yankee. Där är det första Kihlström. Och har gjort det bra ifrån 2 dåliga lägen här. Det är mycket bättre nu. Även om 50 spår på volt inte är bra i sig, så tycker jag nog att det är bättre än ett 12 spår på 1640 och ett 11 på 2140 ändå. Jag räknar med att Örjan får iväg Digital Yankee utan några större problem. Innan senaste starten då, tvingade han till 4:e spår för att kunna runda, och han ändå fram. Senast då blev det drygt i tredje. Och kunde inte forcera mer helt enkelt. Gjorde så gott han kunde. Det känns ju som en häst som kanske ska ha lopp på rulle. Och ska man ha ett smyglopp, ja, då ska man ju sätta upp början. Så är det. Kanske lite hårt sträckad, alltså 17%. Med tanke på att den bara har 57 000 på sig. Det är väl den hästen. Det är den hästen med ganska god marginal som har minst pengar på sig. Men jag tycker ändå att den är intressant. Skulle gärna få sjunka till 10. Men jag misstänker ju att det är det faktum att det är Örjan som kör och trycker upp procenten en hel del. Två Super Benny. Den här är också intressant. Alltså den har haft riktigt dåliga lägen. 5 starter. Ja, nu fick man ett andra spår. Det är ju det bästa man har haft sedan april. I alla fall. Fick göra slalom senast. Jag tyckte den såg rätt bra ut faktiskt. Och så är det en ny kusk med Ulf Olsson. Och det är ju ett jätteplus jämfört med Billy Svedlund. Verkligen. Jag tycker att det är lite rolig skräll. Den har gått upp till 7% nu. Ja. Den kan duga. Har vi någon mer som vi tror så där mycket på?
Nej. Jag tror jag har nämnt dem nu som är som jag tycker har bäst segerchans. Kan man säga något ord kanske om ett Aramis Honlein som nu är tredjehandare nu, vilket jag tycker är lite konstigt. Ändå. Satt fast på Visby med en hel del sparat. Och har ju ett bra läge förstås. Och har väldigt bra statistik med Oscar J. Jag tror att det är 2 av 3 där. Men jag tycker inte att han har varit något extra i loppen. Barfota runt om. Då kan den räknas. Går den med någon annan balans, då är jag väldigt tveksam till att den här skulle räcka. Utgångsbudet är ju spik på Palermo Broline, men jag tycker den är överspelad i förhållande till läget. Bästa motbudet gör jag tror att det är 11 Leaship. Den som är lite fräck skulle faktiskt kunna spika Leaship här. Den är 2%, alltså det är så lite så det, ja. Den är superintressant. V75-3, det är silver 2140 och auto. Ska vi se om vi har fått fram. Ja, nu är Fire to the Rain nummer 8 favorit. Andrahandare är 4 Hero Sjöhammar på 30%. De här ligger ju ganska långt före. Tredjehandare är 10 Only One Winner på 11. Sen är det ju inte speciellt mycket spel på övriga. Ja. Jag vet inte jag. Alltså, Fire to the Rain trodde jag en hel del på inför Eskilstuna-starten. Klarade ju inte att knäcka Ready for More från döden, så det har jag full förståelse för. Har bra statistik med Ulf Olsson. Och har ju ett tråkigt läge då. Men alltså, det är ju enklare emot nu. Det finns ju ingen typ Ready for More i det här loppet, va? Så det ska vara favorit, trots att läget är lite minusbetonat. Jag tycker däremot inte att det här är en spik, med tanke på att det kan mycket väl strula härifrån. Andrahandaren Hero Sjöhammar kördes ju väldigt defensivt i bronsfinalen. Ingen särskilt på Årjäng heller tycker jag. Alltså, den var helt okej, men inte så att den lyste, verkligen inte. Och till 30%. Jag tycker den känns översträckad faktiskt. Här bör man ta reda på, jag har försökt men jag har inte fått fram någonting än, vad Stig H själv tror. Jag tycker Stig H har ganska god koll på sina chanser, brukar de. Jag är inte sugen på Hero Sjöhammar till 30%, jag är inte det. Det är jag inte. Vem ska vi tro? Alltså, jag fortsätter ändå att tjata om 10 Only One Winner. Alltså, nu är det Kihlström upp. Har kört hästen en gång tidigare, då blev det ett andra pris. Och jag vidhåller ju fortfarande att den här har stått för bra insatser utan att ha fått vinna och inte slutit jättelångt fram heller. Men har sett bra ut och gjort bra lopp i skymundan. Satt ju fast med allt på Axvalla senast. Kunde inte följa ryggledaren. Det är ju enklare motstånd tycker jag än det är normalt är i silver. Den här har varit ute mot riktigt bra hästar. Det är inte alls det motståndet nu. Det jag inte gillade med starten på Axvalla då, det är ju att han hade lite svårt att följa trots att han satt fast. Tappade lite det då. Det är kan ju tyda på ett litet formtapp faktiskt. Men Örjan vinner ju med allt han kör för dagen, i stort sett i alla fall. Så ja. Ja, jag kommer nog att ge Only One Winner en chans till. Det känns så. Ska vi ha någon mer? Ja, vi ska nämna ett Rocket Set tycker jag. Jag vet att man var nöjd med insatsen senast.
var ju comeback då efter 5 månaders frånvaro och kastrering. Man tror ju från stallhåll i alla fall att det saknas ytterligare något lopp innan en seger aktuell, och det kan jag väl köpa. Men gick han vid dödens i comebacken och höll till en tredje plats, det tycker jag var en bra prestation faktiskt. Jag tror lite mer på den än vad stallen verkar göra i alla fall. Mm. Vi har gått framåt med det loppet också då. 9%. Den måste räknas. Definitivt. Mm. Vi ska nämna 7 Gimme Heaven Sisu. Alltså jag gillar den hästen, men den har ju inte så där jättelätt för sig att vinna alltså. Det är ju ingen vinnartyp. Däremot är det formkusk i Mattias Ljuse, som har fast vunnit en hel del på slutet. Nu har det varit mest varit egentränat. Alltså med en riktig rackarysare så kanske ändå. Den sista jag ska nämna, det är 11 Liberty Face. Hyfsat på Bollnäs. Har ju ett dåligt läge nu förstås. Men Linderoth har ju ett bra år. Har väl kanske gått ner lite på slutet. Både kusk och tränarmässigt. I segerprocent. Även om han ligger över de sina tidigare år. Hästen är rätt bra. Står ju lite hårt inne tycker jag. Men formen sitter nog. Kan göra en hel del själv. Brukar ju få ganska tuffa lopp också. Och blir det för tufft då kommer det naturligtvis inte att räcka. Så är det ju. Men kan göra en del. I alla fall en tänkbar skräll. Mm. Första häst 8 Fire to the Rain, och jag sätter ett stort frågetecken för andra handlaren Hero Sjöhammar här. Mm. Spika Fire to the Rain från det läget, det känns ju inte så bra alltså. Alltså skulle jag dra in en chansspik här, då skulle jag nog fresta med Only One Winner faktiskt. Jag tycker den känns spelvärd. Men det här loppet är inte lätt. Alltså, det är inte lätt. Verkligen inte. V75-4. Då är det 26-40 och volt och kallblod. Och det vet ni vad jag tycker om kallblod. Det går inte att räkna på dessa. Men nu har vi en riktig favorit här. Och en riktig häst som favorit i de här. Och det är Tomeld ÖK nummer 14. Så de starterna som den har gjort i Norge, det är inte att leka med. Han har alltså varit överlägsen vid segrarna där. Inga som helst problem att vinna. Bara gått undan. Och det verkar inte spela någon roll vilka upplägg hästen får. Han bara vinner. Och det är ju första Kihlström. Det är ju plus. Det här är ju stenklar första häst i loppet i alla fall. Det är en sak som jag är säker. Det är väl en tänkbar spik också. Det måste det vara. För prestationerna har varit alltså så riktigt, riktigt bra. Däremot så vill inte jag spika då. Inte som jag känner nu i alla fall. Det är för att jag har några riktigt roliga emot som är, de är osträckade. Till att börja med 5 Lyckesvarten. Den håller fin form. Vann överlägset på Bjerke och gjorde ett kanonlopp på Oppland Bri starten före. Har varit bra i flera Sverigestarter. Behöver gå en bra tid då. Förstås. Behöver nog sänka kanske till och med någon sekund. Men det ser jag ju inte som omöjligt i alla fall. Jag tycker nog att det känns som draget i loppet faktiskt.
Den är jag väldigt sugen på att söka. Till 3%. Sju tallensteg. Den här vann på V75 i februari. Och slog då ett ganska namnkunnigt gäng. Alltså Sjöodin, Lersakommun, Valljärven. Nu stod de på 40 meters tillägg. Men ändå alltså stod bra hästar. I den starten så spetsade tallensteg. Och tog några galoppsteg, höll han ihop det och sen höll sen hela vägen. Och även om Valljärven kom väldigt nära på slutet. Bra läge. Har kanske inte visat toppform i den sista loppen direkt. Men på läget och att den har slagit bra motstånd. Så måste den räknas. Så till 1% så kan jag ju glatt sträcka den, det kan jag säga. Vi ska väl säga något om andra handen och ett Björs Frej har ett bra läge förstås då, och går han en låg 25 tid, då blir det tufft att plocka in 20 meter. Det skiljer inte så mycket i bästa tiderna mellan Tomild ÖK och Björs Frej faktiskt. Däremot tycker jag nog inte att Björsfej ska vara 18%. Det är lite för mycket det. För om man kikar på sista loppet. Det är ju serverat. Verkligen. Och även om det var en bra tid. Så frågan är hur högt vi ska värdera den insatsen. Hyfsat högt tror jag ändå, men vi ska inte överskatta den. Alltså, jag skulle aldrig våga spika Björsfrej baserat bara på den starten. Inte en chans. Har vi någon mer? Ja, vi har ett par till som vi ska i alla fall nämna. Dels 3 Gudiglöd. Fick ett svårt lopp på Hagmyren. Fick backa slåss och fick gå på när det gick som fortast. Gick ändå rätt bra tycker jag. Står ju väldigt mycket bättre till nu. Med det framme direkt. Var med i främre träffen i alla fall på Årgäng. Och med lite flax så skulle den här kunna räcka. Fyra blås undan. Var bra som tvåa på Hagmyren bakom just Björs Frej. Och fick ju faktiskt ett tuffare lopp då än vad Björs Frej fick. Nu har den här struken för hälta senaste starten. Och hade galopp i starten före det. Så formen är väl ett litet frågetecken. Den står dessutom lite hårt inne. I loppet. Gör den. Men den är 0%. Det är nog ett lyxstreck. Önskar man ha många, då tycker jag nog att man plockar med den. Ja, ungefär så tror jag att vi kan säga om det. Solklar första häst, Tomhild ÖK. Det kan nog vara ett spikförslag också. Ska ni gardera så i första hand 5-1-7. V75-5, då är det 2140 auto och då är det klass 1. Ja, ska vi se här hur det har. Här har det skiftat lite fram och tillbaka. Spelprocenten en hel del. Just nu är det 7 MT Johan Will som är favorit och det tror jag inte att han kommer att vara när vi faktiskt kör. Den har 2 av 2 med Jakobsson. Fick en riktigt dryg resa fram till döden sist. Höll godkänt. Fick ett perfekt lopp på Lindesberg. Men var inte nära att slå min idé i loppet. 2 Casanova Sisu. 2 Casanova Sisu. Det är min idé här.
Den var ju kanon på Lindesberg. Han såg okörd ut i mål. Jättefin. Och har ju ett kanonläge dessutom. Jag tycker att går den här barfota runt om som det var i starten på Lindesberg, då är det här ett spikförslag. Jag tycker det känns som till 20% så tycker jag att det här är helt klart en, kan vara en riktigt bra spik. Alltså. Jag köper ju inte alls favoriten. Det finns en risk att Casanova och Sisu blir favorit på den prestationen. Och det är nog egentligen så det borde vara, faktiskt. Om man inte spikar Casanova och Sisu utan vill sträcka lite bredare, ja, då blir det ju väldigt öppet. De kan nästan vem som helst vinna. Vi ska väl ta ett par. Tre Sloppy Joe har ju riktigt bra segerprocent, alltså. En segerprocent på 40, det är inte lite det. Har bara gjort en start i år, men den här är riktigt bra och har riktigt bra grundkapacitet. Ska lättas lite i balansen. Och det är tal om jänkarvagn också. Jag vet dock inte om det är första gången. Är det första gången så är det ju väldigt intressant. Alltså. Det är inte en toppkusk. Peter Ginnorman är inte en toppkusk. Men den är tänkbar i alla fall. Även om jag tror att han behöver ytterligare något lopp. Den häst man ska följa i alla fall. Definitivt. Om vi tittar på de som är lite mindre sträckade. Ja, 6 Västerbo Real High. Den snackade jag lite om inför åren och tyckte att det kunde vara en kul skräll. Kul skräll då. Blev inte bättre än 6a. Men jag tycker ändå att den spurten var ganska bra. En luring, inte mer. Nästan lite överstreckad till 7% med tanke på att det inte blev någonting i Årjäng. Jag hade förväntat mig lite bättre faktiskt. Bästa skrällen, det tror jag nog kan vara nummer 8. Brothers in AM. Så den här tycker jag känns lite på gång. Faktiskt. Är ofta med på plats med Tillman. Och satt fast på Eskilstuna senast. Var inget extra i finalen före. Men det är ju betydligt enklare emot nu än i den finalen. Har väldigt låg segerprocent då. Det tycker jag är ett problem. Det är helt klart ett problem. Men till 3% och visad form så tycker jag att det är ett kul motbud faktiskt. Det är väl ungefär så. Ja, ska vi ha något mer med oss? Vi kan ta med oss ett Oleander Face och en häst som jag gillar. Men den har ju så fruktansvärt svårt för att vinna. Med en annan kusk. Så kanske det kan släppa för den. Men ja, premierar ju nästan på plats i loppet. Men vinna blir tufft. Det gör det. 9 Taffy är det tal om jänkarvagn på. Det kan man också ta med sig i alla fall. Min lösning, det är nog att spika Casanova Sisu. Jag tror det är en kanonspik. Den kommer att gå upp i procent. Men den går väl inte över 30. Hoppas jag inte i alla fall. Skulle den gå så högt som 40, då börjar det bli lite tråkigt. Men ligger den på 30-35% där, så tycker jag att det ser ut som ett riktigt bra spikförslag.
Sjätte gulddivisionen. Här har det faktiskt hänt en del sen jag kollade på procenten senast. Nu är Västerbo High Flyer favorit, så den var inte speciellt många procent i början på veckan och Knows Nothing var klar favorit, men det har ju ordnat upp sig nu, vilket var lite synd. Det ska man kanske inte begära att spelarna inte har koll på Västerbo High Flyer. Men man kan ju önska sig. Gjorde en grym avslutning i Årjäng. Senast gick riktigt fort över upploppet. Det går ju inte då på Nuncio förstås. Men gick riktigt fort. Jättebra på Lindesberg. Dessförinnan. En start med Örjan tidigare har gett en form. En seger. Och Örjan har knallform. Men att den ska vara 31%. Alltså det här med att spika från bakspår i guld. Det tycker jag verkligen inte att man ska göra. Alltså det, jag tror jag nämnt det förut också. Det finns så mycket som kan strula. Ja, nu är inte åttonde spåret bakspår, men det är fortfarande ett fruktansvärt dåligt läge. Han kommer att hamna långt bak. Och sommarbanor. Nej. Det här är inte en spik för mig. Det var en spik för mig när den stod på 4-5%. Då var det ju en kanonspik. Men som så pass tydlig favorit så går det inte att spika den. Inte en chans. Min första häst är 1 Chelsea Boko. Nu tycker jag faktiskt att det är dags för den att vinna. Nu är det 3 starter. I år, femma på Årjäng. Gjorde en ganska bra avslutning tycker jag. Satt ju i stort sett sist. Och det var ju väldigt tufft att ta någonting på slutet. Och det är första Johnny Takter. Jag har lite bra känsla för den här. Den här har ju kanonkapacitet, det vet vi ju sedan tidigare. Till 19%, den är bara tredjehandlare alltså. Det här skulle kunna vara en spik. Faktiskt, jag tycker ju ändå att den står för klassen i gänget faktiskt. Det är en bra lösning på loppet också. Annars så får man ta en handfull i alla fall. Fyra Knows Nothing. Kommer jag aldrig in i matchen på Eskilstuna. Men måste ju vara bättre nu. Måste jag gått framåt med det loppet. Och om den är i normal författning så är du helt klart med och gör upp om det här. Fick stryk av nummer 7 då, Food Money. Som ju är en startkatapult. Men det är inte spetsgaranti härifrån. Det är det verkligen inte. Nu behöver han inte spets för att vinna, men alltså att ska verkligen Food Money rå på Chelsea Boko och Västerbo High Flyer. Jag har ju väldigt svårt att köpa det. Jag har väldigt svårt att köpa det. Nu är det dessutom 21.40. Jag tycker att den här är absolut bäst på kortdistans. Den är ju översträckad till 21%. Om vi ska ha någon skräll då. Någon som rensar lite. Då har vi 2 stycken tycker jag. Framförallt 5 standout. Det var ju heroisk i dödens på just Food Money. Och så jättefin ut och närmade sig ändå lite. Nu hade Food Money en del kvar fortfarande att köra med. Men intrycket på standout, det var riktigt bra. Det var länge sedan jag såg den så fin. Ny kusk, Ulf Eriksson. Det borde funka bra tycker jag. Och den här är ju understreckad i förhållande till den prestationen. Den var riktigt svettig. Den här kan mycket väl skrälla. 2 on hold. Tycker han har en lite märklig rad. Alltså galopp, seger, galopp.
Men alltså, vi vet ju vad hästen kan, och om han fungerar så duger han. Och till 3% så kan det vara värre än chansning. Jag tippar Chelsea Boko här som första häst, och jag tycker att det här faktiskt är ett vettigt spikförslag ifrån det här bra läget. Ska man ha några fler? Ja, då är det ju 8 väster på Highflyer definitivt, och 4 No Snuffing. De höjer sig ju lite. Bästa skrällen är 5 Standout. Då så, då var vi på avslutningen då. Sista loppet. 16:40 Auto V75-7. Bronsdivision. Här har vi också ett ganska jämnstreckat lopp. Favorit, det är 6 Cesar Sisu. Och så tror jag att det kommer att fortsätta vara. Tycker att det är rätt favorit. Den har ju varit fantastiskt bra här. Här på slutet. Och finalen på Eskilstuna vann den jättefint. Det som oroar mig lite är att det var klass 2-finalen. Och nu är man i brons. Man har alltså inte gått upp en klass, utan man har gått upp två klasser. Så det är ju betydligt bättre motstånd nu än tidigare, och har ju fått väldigt snabba pengar på sig. Alltså har på en, två, tre, har på 4 starter i år fått på sig, vad blir det? 200, 240, 280, ja, drygt 300 000. Det är rätt favorit, för den har varit så fantastiskt fin. Men det är tufft att begära att han ska gå ut och bara krossvinna bronsdebuten. Men det är ju första Hillström här också. Förstås. Ja, rätt favorit, men jag skulle inte våga spika den. Det finns en risk att den får loppet. Men nej, det är en tuff spik i så fall. Det som jag tror kommer hända här, det är att 4 Alexis Cubano och 5 MT Insider, de kommer att köra något alldeles otroligt om spets. Båda två går ju, framförallt Alexis Cubano går ju bra i spets, men även MT Insider. Och just 4 Alexis Cubano, den kördes ju stenhårt förra starten. I just den typen av duell. Låg utvändigt då. Och vann sen ifrån dödens. Alltså, trots en riktigt tuff öppning. Krossade ledaren. Får ju tipset då som spetskandidat på grund av ett lite bättre spår. Jag var lite inne på att man skulle kunna chanspika den här, med tanke på att spetschansen är så god, men det som Olle Alsén aviserar med MT Insider tycker jag tyder på körning, och då kommer det bli väldigt tufft att orka. Det gick bra förra gången för Alexis Cubano, men nu är det V75 och då kör man så, då går det normalt sett inte. Motståndaren om spets då, just 5MT Insider. Det var ju fin i segern senast då. Men det blev väldigt tajt till slut. Viktor AU kom och hotade bakifrån, men MT Insider höll undan. Och den här körs ju offensivt garanterat. Och nu har vi 2 inte toppkuskar här i Thomas Pettersson och Ola Alsén. Ja, jag är inne på att de kommer att köra livet ur varandra. Alltså. Det öppnar ju upp för... Ja. De flesta skulle jag säga. Roligaste skrällen. Ja, det finns 2 stycken som jag tycker höjer så här. Dels är det 2 Max Bob.
Nu har han fått tre smyglopp. Och har spurtat fint med senare upp. Och kommer ju få ett bra lopp igen naturligtvis. Och den är mindre sträckad nu än senast. Den ska man ju plocka med om man ska ha en kampboll alltså. Och sen 9 Victor Aru var ju heroisk bakom MT Insider. Och kan profitera på högt tempo, det tror jag att det blir. Den här är ju fantastisk på att alltid vara med och hugga. Och det kan vara dags nu för den alltså. Det kan vara dags till 7%. Mm. Jag tycker faktiskt att ja, det skulle kunna vara en vettig chanspik faktiskt. Om vi tror att 4 och 5 gör upp om spets, kör livet ur varandra. 6 Hesa och Sisu som lite väl betrodd ändå. Men sen kan bara ta debut till klassen. Ja, det vore ju häftigt om 9 Victor Aarhus städade av dem alltså. Det... Mm. Det är tänkbart i alla fall. Även övriga här på bakspår. Alltså 10 Faith Hill. Den borde ju snart få utdelning på formen. Läget är ju inte någon höjdare förstås. Men det är inte helt omöjligt. Gjorde en bra avslutning på Rättvik. Men måste jag flytt. Sen har vi 11 Research. Det är ju bra lopp hela tiden. Och brukar ju få de här lägena och göra det väldigt bra. Nu galoppen senaste tror jag var ett olycksfall i arbetet. Behöver lite klaff förstås, men inte så supermycket. Alltså med tanke på hur bra han har gått bakifrån tidigare. Mm. Mm. Vi ska ge något ord till tredjehandaren också. Ett Nathalie Devi. Jag tycker det är ganska trevlig häst med ett vettigt läge då. En fin avslutning senast. Och stallet är lite uppåt här. Och när Stig går uppåt, då brukar han ha fog för. Men jag tror ju att den kan, det finns en risk att den blir fast i och kanske rygg på Alexis Cubano. Som jag tror spetsar. Och kör de som jag tror, då blir Alexis, då kommer Alexis måste bli trött till slut. Och då får Nathalie Devi antagligen inte chansen. Hästen är bra, men ja, skulle man lyckas om man tar en väldigt lugn start och tar sig ut i andra spår direkt då kanske, men det är svårt att se att man gör här. Ja, det här är ett lurigt lopp. Den roliga vinnaren 9 Victor Aru. Alexis Cubano kan också vinna om det inte blir för tufft med tanke på den såg senast. Cesar Sisu räknas också. De tre kommer man långt med. Mm. Lurigt lopp. Väldigt lurigt lopp. Bästa spiken. Ja, jag tror att det finns ett par att välja på här. Jag ska nog faktiskt ge er 2 stycken. Jag tycker att 2 Casanova Sisu i 5:e, det känns som en kanonspik till den procenten. Och jag tror också väldigt mycket på 8 backorder i 1:a. De kan jag mycket väl tänka mig att luta ett system emot. Ska man ha en tredje spik? Ja, men då får man nog gå till kallblodsloppet och då är det tomhjuldöko. Men den känns ju mindre spelvärd tycker jag ändå. Med tanke på att det är en högre procent. Mm. Sämsta favoriten. Ja, och du. Vem är den sämsta favoriten? Alltså, jag skulle kunna säga Palermo Blueline, för jag tycker att den är överstreckad i förhållande till läget.
Ja. Jag säger nog att Palermo Blue Line är den sämsta favoriten. Så tycker jag nog att det är. Den borde gå att fälla, det tycker jag. Ja, då så. Och som vanligt, om ni gillar mina tankar så kan ni rygga mig på Andelskungen. Då har jag min lilla andel som heter Tre Spik, som kör tre spikar och går för stora pengar. Spikar max är en favorit varje gång. Annars finns min lite mer safe. Tufft ord i sammanhanget, men andel som är lite dyrare och som nu är omdöpt. Den heter inte längre Mikael Johansson, den heter betydligt trevligare Värmlänningen. Fint va? Jag tror på bra pengar. Faktiskt. Här. Tycker det ser spelvänligt. Verkligen. Det är läge att ta betalt på och ha koll på hästarna. Det är det definitivt. Vi hörs inför nästa omgång. Ha det bra! Tjena!